så jättemycket. Lars Bygden, varmt välkommen hit. Tack så mycket. Hur mår du? Jag mår bra. Känns det där då? Ja, det känns bra. Låter fantastiskt. Ja, vad tycker ni publiken? Ja. Applåderas. Och du applåderas väldigt mycket. Du har fått väldigt fint mottagande för den senaste plattan. Mm. Jag berättade här inledningsvis att du har ju varit under Dollar Playboys och så, men det har blivit några år nu på det egna spåret. Så. Ja, tiden går. Ja, var 2005 första solodomar kom? Ja, precis. Vi la väl ner 2003 tror jag. Hur tycker du att de här åren har varit på egen hand? Du har ju visserligen ett band bakom det så, men det är ju... Det är ganska skönt att slippa allt administrativt med att hålla ihop ett band, kan jag tycka. Det är ganska skönt att vara själv ibland. Men det är ju otroligt belönande att få spela med så trevliga människor och bra musiker. Ja, de är verkligen fantastiska. Mm. Och jag kan förstå att det är något speciellt att sitta där för sig själv och göra de här låtarna och skapa musiken. Och sen ändå få den här bandkänslan när det är väldigt dags för live situation. Ja, absolut. Det är belöningen av förarbetet som man lägger ner, verkligen. Jag läste någonstans att du numera i ditt sätt att uttrycka känner dig väldigt avslappnad och att du någonstans har hittat ditt sanna uttryck. Det låter som något som inte jag har sagt. Jag känner mig... Det var en situationstecken. Här inne finns... Är det aldrig så avslappnad? Så är det här är alltid en krump av nervositet som bubblar. Ja. När bubblar den som värst då? Nu. Nu när vi står här och pratar eller när du står här och sjunger? Ja, det är ungefär jämvikt, skulle jag säga. Så det spelar ingen roll ifall du står här eller där? Nej, precis. Vi ska naturligtvis prata mer med dig här om en liten stund. Men framförallt är du här för att sjunga och träna här. Och vi kommer få höra en låt som heter Maria. Ja, precis. Det var den jag synger. Mm. Och ja, du kan gå och ställa dig där vid sångmicken och göra det där. Maria alltså... Väldigt vacker sång med Lars Bygden. Yeah.